krisen. Vi ska se ett pedagogiskt nummer om krisen, eller i alla fall om valutan, varför den flyter. Och det började med en annan finansminister först. Under de feta åren i slutet av 60-talet och början på 70-talet så höll sig den svenska kronan flytande. Men så började Medelsvensson att konsumera mera än vad han borde ha gjort. Han blev med andra ord för fet. Detta medförde ett utflöde av pengar ur den svenska statskassan. Och under högkonjunkturen 1974 och 75 så gick ju en del svenska företag med generande höga vinster. Vilket medförde att de svenska löntagarna krävde ännu mera betalt för sina tjänster. Jaha. Detta medförde förstås minskad konkurrenskraft för de svenska företagen. Och när det sedan blev lågkonjunktur så rann det sålunda ut mera pengar än vad som kom in. Och när så herr Mundebo tog över så fanns det inte mycket bättre kvar. När de svenska väven började uppe dörligt så fick vi kasta ännu mer pengar i sjön. De svenska böterna fick svåra och kusta mellan pickarna. Vi fick låna utomlands. För att de svenska arbetarna skulle få ha jobben kvar. Det tråkiga var att Svensson trots detta fortsatte sin överkonsumtion. Det kom för mig som en kalldusch. Så ångrade jag mig och blev landshövding. Sedan blev det Bomans tur att försöka med svånghemmen, men också han tog sig vatten över huvudet. Det här tror jag vi gjorde för en 10 år sedan. Om politikerna hade lyssnat på det här, hade det inte varit annorlunda idag? Ja, mycket annorlunda, ju självfärdigt. Ja. Ja. Vi ska rätta oss efter. God pedagogik. Ja. Det här var ju flytande valuta.